Står med Bosse Sundling, vd för familjebostäder på boendedialogen i Farsta Strand. Vad är ditt intryck av den här boendedialogen? Det är mycket positivt till att börja med. Jag tycker det är rätt mycket folk. Det är många som är väldigt intresserade. Lämnar väldigt mycket idéer och tankar om förbättringar. Pluppar på kartan som gör att vi vet vad som är populärt och vad som inte är populärt, till exempel. Nu tog ni över från Svenska Bostäder för en tid sedan, och det där brukar kunna ställa till oro hos de som bor. Och så här, hur tycker du att den övergången har funkat och vad får ni för reaktioner? Det har fungerat väldigt bra. Vi var väldigt noggranna med att det skulle märkas att vi tog över och att vi snabbt skulle vidta åtgärder. Och det har vi lyckats med också. Och det kanske fanns en del som var väldigt tvehågsna över hur det här skulle gå. Men jag tror att vi idag har närmast 100% i uppställning för att vi har gjort rätt grejer och att vi har varit snabba. Du fick ju spontant beröm här också, eller ni familjebostäder, från en bostadsrätt här nere. Och han pratar ju om hur er upprustning har också ökar värdet för dem och för hela stadsdelen. Visst är det väl så? Det här hänger liksom ihop. Jo, det är klart att på en ort av det här slaget så är det väldigt mycket som går över varann, så att säga, va? Och just den här killen, han var ute och gick med hunden, och det är klart han har gått här och tittat och tyckt att det var inte så kul det där, va, som stod där och höll på att ruttna, om vi får uttala oss lite vanvördigt. Och nu tyckte han det var så väldigt fint och sådär. Så och då går ju han hem med lite större rakryggad och sådär, va. Så att det tycker jag är jättebra. Ja. Och nu har ni gjort mycket rätt, säger du, ni har gjort mycket snabbt. Vad blir nästa steg då för familjebostäder här i Farsta Strand? Ja, framförallt ska vi nu se till att vi gör klart snart den renovering som vi håller på med. Och sen får vi se på hur området ska gestaltas. Det går nog att göra ett och annat, tror jag, i kring området, va? Och sen ska vi naturligtvis se till att vi håller efter det vi har gjort snyggt och bra nu. Det är väldigt viktigt, det glömmer man ibland ofta bort. Återkopplingar har vi pratat om mycket här förut också. Det är en sak att ställa frågor. Det som avgör framgången är hur man återkommer. Vad har du för tankar kring det? Ja, det är viktigt för oss nu, inte bara här utan på alla ställen där vi har boendedialogen, att återkoppla. Nu har vi tittat på vad ni vill göra. Vi kan erbjuda följande nu. Vi kan göra någonting om 2 år eller 3 år. Så att folk får veta vad som händer och vad som ska hända kort och lång sikt. Bra, jag tycker vi tackar Bosse Sundling för det. Tack själv!